Här sitter vi i skuggan av Morro, stora klippan, där chilenarna stred mot peruanerna på 1800-talet. Annars har vi hamnen och Stilla havet bakom oss. Märks att vi kommer till högre levnadsstandard. Ungdomen går och drar omkring, gör meningslösa saker istället för att arbeta och göra nytta, som i Bolivia.